Henrik Lundqvist är någonstans då? Där har vi Henrik. Kommer ner till de yngre. Du, ditt första år som proffs. Du, de kallar för King Henrik, Henrik the Great. Eventuellt årets rookie, räddningsprocenten i NHL är enorm. Och nu ett OS-guld. Hur kan du sammanfatta ditt första år som proffs? Otroligt bra. Nej, det var... Vi kom till turneringen med ganska höga förväntningar, både från svenska folket men även inom oss själva. Vi ville verkligen ha det här guldet. Och jag är usel på dansa, men jag kan väl köra då. Det är skönt att se det, för du dansade rätt bra den sista 1,5 minuten där igår. Det var en skräckblandad förtjusning som man satt där. När du tänker tillbaka på den 1,5 minuten idag, vad tänker du då? Nej, det är bara... Och vi ser dansen igen. Nej, det var underbart igår. Alltså, det bara fortsätter också. Det har ju varit ett fantastiskt medaljregn för Sverige. Har ni hunnit med att känna ett av det? De andra medaljerna och känslan där nere i OS? Ja, absolut. Vi har följt om kronorna. Vi har bott i samma hus där, så vi har stöttat dem och... Det var ju fantastiskt kul 2 veckor, men det är ännu bättre att vara hemma nu. Härligt, stort!